Ni som hängde med tisdagsstreamen förra veckan kanske kommer ihåg det här stora bygget som vi höll på med. Då höll vi på med vattenkylning. Allt var ju redan förbyggt eftersom det tar jättelång tid. Så planen då var att fixa vattenkylningen. Och det hann vi ju delvis med. Vi hann ju koppla in allting, men just då fylla hela systemet tog jättelång tid. Så jag skulle ju följa upp med det efteråt. Och här är det. Det var egentligen fyllt redan i fredags, men jag hann inte att filma det då. Plus att det var lite luftbubblor som det fortfarande är kvar. Ni kan se det här till exempel. Om det vill fokusera så, ja. Men jag tycker att det är tillräckligt bra. Vi har ju inte ens en SSD här, så att det är bara själva bio som man kommer åt just nu. Men allting är igång. Det är RGB på vattenblocket i CPUn. Väldigt mycket. Skulle säkert vara det till grafikkortet också om vi hade något mer passande. Men det där var bara någonting vi hade liggandes just nu, så det fick bli det. Ja, så det var allt det just nu. Men som vi sa på streamen också, så själva chassit, inte komponenterna, chassit med vattenkylningsgrejerna från samma företag kommer vi låta ut på sajten i någon form. Jag är inte riktigt bestämt hur än, men håll ett öga där så kommer det dyka upp någonting senare. Hur det blir, det får vi se. Så får ni tävla så bäst ni kan, så syns det sen.